Hej! Idag så tänkte vi intervjua Folkpartiets ledare Jan Björklund. Hej och välkommen Jan Björklund. Det är väldigt kul att vara här. Jag och min kollega tänkte fråga dig några frågor. Så välkommen in Olivia. Tack. Okay. Vad vill ni helst satsa på? Skolan, att man ska gå längre i grundskolan. Alltså i 10 år. Okay. Vad vill ni satsa på inom skolan? Att man ska få betyg i 4. Vad har ni för planer inför framtiden? Att man ska få mer pengar till utbildning. Hur vill ni få fler att börja jobba som lärare? Vi ska ge mer pengar till lärarna. Det var väldigt roligt att ha er här. Tack, det var också väldigt kul att vara här. Det här är Folkpartiets symbol. Och Jan Björklund. Vi på Folkpartiet vill ha mer jämställda löner mellan kvinnor och män. Därför ska yrken med många kvinnor som lärare och sjuksköterskor kunna få högre löner. Vi på Folkpartiet jobbar för fler jobb och för att det ska vara lättare att få jobb.